Hej allihopa! Hej, hur mår ni idag? Mår ni bra? Jag mår bra. Det är onsdag idag. Det är onsdag idag. Det är den 20 maj 2020. Det är den 20 maj 2020. Det är onsdag idag. Onsdag. Onsdag. Igår var det tisdag. I förrgår var det måndag. Imorgon är det torsdag. I övermorgon är det fredag. Imorgon är en röd dag. 21. En röd dag. Idag är det onsdag den 20. Vi repeterar boken, samma sida, sidan 47. 47, den här sidan. En sjukanmälan. En sjukanmälan. Marcus är sjuk. Han kommer inte till skolan idag. Han ringer till skolan. Han säger hej. Hej. Jag kommer inte till skolan idag. Jag är sjuk. Jag har feber. Jag har feber. Jag har ont i halsen. Jag har ont i halsen. Vad heter du i förnamn? Jag heter Marcus i förnamn. Vad heter du i efternamn? Jag heter Svensson i efternamn. Vad är ditt personnummer? Mitt personnummer är 44 03 15 75 58. Hej då! Krya på dig! Hej då! Marcus skriver till skolan, till
Läraren. Marcus skriver. Hej! Jag kommer inte till skolan idag. Jag är sjuk. Jag har feber och ont i halsen. Jag kommer till skolan nästa vecka med vänliga hälsningar. Marcus Svensson. Tack för idag. Vi ses imorgon. Ta hand om er. Ta hand om er. Hej då!